I den här uppgiften så ska jag förklara hur man gör för att lösa den här ekvationen. 2 multiplicerat med 1,2 upphöjt till x lika med x upphöjt till 2 minus 2 grafiskt. Och jag behöver inte lösa den här ekvationen, men jag tänkte ta tillfället i akt och visa hur man kan lösa en ekvation som ser ut på det här sättet med hjälp av miniräknaren. Och då har jag en Texas-räknare här då. Och det första jag gör, det är att jag trycker på y lika med här uppe till vänster på knappsatsen. Och när jag trycker det så ser det ut på det här sättet eller liknande beroende på vilken modell ni har av räknaren. Och sen skriver jag in det som finns på vänster sida av likhetstecknet som min första funktion här. Så jag skriver då 2 multiplicerat med 1,2 upphöjt till x på det där sättet. Sedan trycker jag enter. Då kommer jag ner till y2 här och då skriver jag in högerledet. Alltså x upphöjt till 2 minus 2. Och så trycker jag enter. Så då har jag stoppat in vänsterledet på den här ekvationen som den första funktionen och högerledet av ekvationen som den andra funktionen. Sedan trycker jag window för att se vilket mitt minsta och största x-värde är från minus 10 till 10. Och y min är minus 10 och y max är plus 10. Så jag chansar nu på att det här är ett ganska bra intervall. Och så sen så ritar jag upp grafen genom att trycka på graf. Och då ritas den upp på det här sättet. Så. Och här ser jag då att de här två, alltså vänsterledet ritades upp som den bråa linjen och högerledet ritades upp som den här röda linjen. Och så ser jag 2 stycken punkter här där de här linjerna skär varandra. Och där de här linjerna skär varandra, då är värdet lika stort. Så det jag gör när jag löser en sån här ekvation grafiskt, det är att jag söker efter de här skärningspunkterna. Så jag vill veta vilket x-värde har jag här. Och det får jag veta genom att trycka second. Och så sen trycker jag den här knappen för att få kalk som står här uppe. Så trycker jag det. Då får jag fram de här alternativen. Och då ska jag välja alternativ 5 som heter intersekt skärning. Så. Då frågar miniräknaren efter den första kurvan och så ser jag var markören blinkar. Och nu trycker jag bara enter. Den andra kurvan, ja det är den röda, så jag trycker bara enter. Nu vill miniräknaren att jag ska gissa var skärningspunkten är. Och då flyttar jag markören till ett område som ligger nära den här skärningspunkten. Sådär. Och så trycker jag enter. Och då får jag se att den första lösningen till min ekvation är x lika med minus 1,85. Och då för att få veta den andra skärningen så undersöker jag den här punkten. Så trycker jag second, kalk, går ner till intersekt, alternativ 5. Och så tar jag och ser första kurvan, ja det är den blå. Andra kurvan, ja det är den röda. Och så ska jag gissa. Då ställer jag mig i en punkt nära skärningspunkten så här. Så, och så trycker jag enter. Så får jag fram x lika med 2,24. Och det är den andra lösningen som den här ekvationen har. Så kortfattat, skriv vänsterledet som en funktion, skriv högerledet som en funktion och så sen sök skärningspunkter mellan de båda kurvorna som ritas upp.